Idag ska jag bjuda på biff med purjolök i ostersås. Du kan använda i stort sett vilket kött som helst. Finbiff, älgsteken eller varför inte strimla lövbiff. Snabbt och enkelt, en vanlig vardag. Jag börjar med att skiva köttet så tunt jag kan. Jag använder mig här av en vanlig biff. Jag skivar alltså tunt, sen strimlar jag det för att steka det lite ganska hårt i en panna så det får en fin yta. Den här rätten passar lika bra till vardags och som under helgen. Hemma lagar jag den under veckan. Ganska stora mängder för att passa väldigt bra i matlådor. Eller varför inte under helgen tillsammans med en god kall öl. I väldigt het panna för att få en fin stekyta. Under tiden köttet steks hackar jag vitlöken och den har jag i efter jag har brynt köttet för annars får vitlöken en bränd smak. Förutom vitlöken då, så ska vi ha i purjolök ostersås. Ostersåsen tillför mycket sälta och mycket smak. Jag gillar det. Sen spär vi med lite vatten så får det puttra ihop en stund. Kommer det bli kanongott. Viktigt med purjolöken är att inte låta den koka med för länge för då blir den siggig liksom. Vi vill ha krispet kvar. Vi måste smaka. Mm. Det här kommer jag servera tillsammans med ris, lite persilja. Toppengott. Här har ni då mitt middagstips, biff med purjolök. Receptet hittar ni som vanligt på köket.se. Ha en trevlig dag! Hej då!